I vilken kvadrant ligger skärningspunkten mellan de här två linjerna? Och jag skissar upp lite snabbt i ett koordinatsystem linjerna. Jag ser m-värdet för linje 1 är minus 1 och k-värdet är 2. Så m-värdet minus 1 och k-värdet 2, så går det ett steg i x-led, ska jag upp två steg i y-led. Och då får jag en rät linje som ser ut på följande sätt. Jag ska bara märka ut lite fler sådana här punkter. Sådär. Då får jag en linje som ser ut sådär. Så. Så det där är min linje L1. Så väljer jag en annan färg för min linje L2. Och då har jag y är lika med 1 plus x halva. Så lutningen är en halv här och m-värdet är 1. Så m-värdet 1 och lutningen en halv betyder ett steg upp, ett steg i x-led, ett halvt steg i y-led. Ett steg i x-led, ett halvt steg i y-led. Så jag sätter ut lite fler punkter och så sen så sammanbinder jag de där då med en rät linje. Och det där är min L2. Så då får jag en skärning i den här rutan. Och det här, det är den första kvadranten. Det där är den andra. Det här är den tredje kvadranten. Och det där är den fjärde kvadranten. Så skärningen här, där vi har vårat P, det är alltså i den första kvadranten. Så svar. Skärningspunkten. P ligger i första kvadranten.